vad säger du, Lisa Dahlqvist, hopp solo här, avstängd i 6 månader? Ja, men jag tycker det är hemskt alltså. Hon är ju så besviken och ledsen. Det är ju liksom en människa som har offrat hela sitt liv åt fotbollen. Och det är starka reaktioner för något som jag tycker är lite för, det är lite för hårt. Borde hon ha haft något straff överhuvudtaget? Nej, det är så svårt att säga, men man kanske skulle ha tillsägelse om det nu hade behövts. Men ja, det är ju en reaktion direkt efter matchen som de här orden kommer, och det är klart att då kan man få spy sig lite. När du ser den här bilden, är det hennes reaktion, hon får reda på straffet, hur känner du då? Men det är så tråkigt. Det är inte det här fotbollen ska handla om, att personer ska bli så här ledsna och ja, men jag tycker det är supertråkigt. Jag lider verkligen med det.